Reise fliehen meine Lieder durch die Nacht zu dir. Berlin var en delad stad och symbolen för ett folk i två länder, Öst- och Västtyskland. Samma historia, samma kultur och samma musik. Berlinaren Dietrich Fischer-Dieskaus röst ljöd över och bortom den mur som idag bara är en linje av sten i gatan och spred den gamla sångarskatten över hela Tyskland. The music was not divided in two. I didn't have much chances to go over the wall and to sing in eastern cities, but sometimes it happened. And I always was very happy with the audience. Es war wirklich ein Liebling der Berliner. Für mich ist der größte. Musicality and his intelligence. Both. I think both is Fischer Dieskau. Under hela karriären har romanskonserterna varvats med operaroller. My first opera director let me free to travel around and give recitals, you know. Which is very rare nowadays, I would say. Efter debuten som Påsa i Verdis Don Carlos 1948 i Berlin har han mestadels varit verksam vid Deutsche Oper i Berlin och Bayerische Staatsoper i München, självklart med gästspel på världens operascener. You go into a concert as a different person than you go out of a concert. The marriage between poetry and music is doing this. Repertoaren sträckte sig på Birgit Nilssonskt vis från monumental tysk Wagner och Strauss till italiensk melodiös Puccini och Verdi. Hade Dietrich Fischer-Dieskau varit tenor och inte bariton hade rubrikerna och en plats bland de tre varit hans. Professor Fischer-Dieskau, som hans officiella titel är, var under sin karriär bland de flitigaste i skivstudion, och det musikarv som Schubert, Schumann, von Weber och Mahler lämnade efter sig finns bevarat på över 2000 inspelningar med Fischer-Dieskaus kännetecken, den laserskarpa tydligheten i det sjungna ordet. I can remember very well singers when I was a child still, where you could understand each syllable. This is nowadays a little bit forgotten, more or less. 1994 sjöng romansernas mästare offentligt för sista gången vid en blygsam och nästintill oannonserad konsert i München, långt ifrån en miljonbringande röstsvag farewell tour. Schlussstriche, to make endings of a career. It's so sad, I wouldn't like that. Or anyway, I have many, many plans how to continue my life and to do other things. Sen dess har han verkat som dirigent och är i sitt hemland erkänd även som filosof, författare och konstnär. Dietrich Fischer-Dieskau är en av 1900-talets största inom den klassiska musiken. We'll be right back.